God morgon! God morgon! God morgon, god morgon, god morgon. Ja, god hej. Morgon. Alltså, vi har ju märkt hur billigt det är i Polen. Det är väldigt, väldigt, väldigt billigt. Och då tänker vi så här, om man har 10 000 kronor, hur mycket och vart får man för dem här i Polen liksom? Ja, vi ska försöka hitta på så mycket grejer som möjligt idag. Vi har en dag på oss, vårt flyg går klockan 8 ikväll. Ja, och vi kommer räkna varenda liten grej upp till 10 000. Mm. Alltså varenda liten, vi ska shoppa, vi frukost, varje Uber-resa, så får vi se vad man får för det. Ja. Vi köper Ubern. Första utgiften. Ja, första utgiften alltså är estimerad till 10 polska. Och då ska vi åka Uber i 5 minuter. Fast vänta, nu ska vi se. Ja, 5 minuter, ja, exakt. Och vi är framme. Ja. Bulky be bulky. Vi har fått in våra juicer. Och te. Cappuccino. 12,50 kostar den här. Kolla på det här. Alltså det var ju klass på den här frukosten också. Vi kommer nog bli mätta, va? Ja. Det ska bli kul att se sen vad det kostar totalen. Alltså... Jäklar! Vad hård grej då? Ja, det var det. Ja, det har blivit en matvlogg. Det är kronor. Svenska kronor. Alltså, vi kan säga hemma på något fin frukostställe. Ärligt, 1200 kanske? Ja, 1200. Ja. Så det blev 125 spänn per person, ungefär 130. Vi tog ändå varsin juice, två rätter, alltså ganska rejäla rätter var. Kaffe och te. Vi kan fan inte äta upp de här pengarna, det går inte. Nej. Vi måste köpa saker. Ja, jag menar det går inte. Vad ska vi göra då? Ska vi får gå ut och kolla och jag har faktiskt en liten idé. Ja. Ska vi köra på den, ska jag berätta? Nej, vi kan köra på den. Vi kör på den. Vi kör på den. Nu är vi på Zara, klädaffären. Så ska vi se, jag tror att det är sjukt mycket billigare med kläder. Ni kanske inte är, vi får se. Ja. Vad tror ni? Jag tror det finns ju risk för att det är samma i och med att det är en kedja. Ja, vi får se. Ja. Ska vi göra så här? Välj ihop varsin outfit. Byxor, tröja, tjocktröja och så ser vi vad det kostar. Ja. Vi kör väl varsin outfit. Ja. Ja. Och så köper vi dem, så har vi på oss de kläderna idag. Ja, okej. Okay. Vi köper det. Ja. Ja, jag tänkte de här skorna, men jag kan ta den här till den här blåa jackan, det blir ju konstigt. Men kör lite standard jeans och skor och någon t-shirt kanske. Jag tror faktiskt inte det är så mycket billigare här än vad det är hemma. Det är nog fan inte det. Jag tror det är samma alltså. Va? Jag tycker det känns rätt billigt, men jag är aldrig inne på Zara handla. Nej, men det är rätt billigt alltså. Ja, det är det. Ja. Fan, alltså det känns som att det är dumt att handla bara för att handla liksom. Ja. Så vi skiter här. Så det är så jävla smidigt att beställa Uber här. Här är det. Kolla. Här är det. Här är jag. Åh jävlar. Oj, titta vet du. Hello. Fan, vi ska kasta yxa i Polen. Det här har man alltid drömt om. Ja. So, would you like to try some yes. throwing? Nej grabbar, vet ni vad? Nej, vi har lagt tillräckligt här nu. Grymt. Ja, vad kostar spektaklet? Spektaklet går på 250 polska. Men det är för oss tre i en och en halv timme. Ja, så det är rätt länge. Vad fan ska vi nu då? På äventyr. Okej. Nu är vi här. Jag vet inte. Det var ju thai-massage var det ju. Det var ingen vanlig sån vanlig massage liksom. Hello. Hi. We have booked a massage. Thai massage, det blir ju trevligt. Ja, det fick bli så nu. Vi är på en thai massage. Så ska vi se vad det kostar. Det var superbilligt här. Sjukt billigt. Vi har bokat en timme, men vi har bara en halvtimme egentligen. Vi får ju avbryta sen. Stopp, jag vill inte ha mer. Ja, exakt. Vi är de första som gör det antagligen. Ja, vi kör bara en halvtimme nu. Ja. Vad gör ni nu? Vi får inte lägga dig där när jag visar vad jag fan inte har på mig. Hur ska man ha så här? Ja, men vad fan är det där? Nej, men det här kan man lyckas där i fel håll. Det blir bra. Kom. Nej, men det här är fel håll. Det här är fel håll. Det gör inget bra. Så här kan vi inte göra det. Jo, Kalle. Helvete, typ.
Nej, men det kan inte stämma. Jo, ja, men skit i det. Vi ska ju ligga ner. Ja, jag kommer skratta ihjäl mig alltså. Yeah, we're ready. Not ready. Okej, okay, okej. Okay. Kalle. Men du, nej, fan säger jag? Nej, men... Nej, men... Nej, men... Nej, men... Så jävla tomt. Lukas. Lukas. Hur känns det? Where are you from, sir? We're from Sweden. We're done. We're finished. Now? Yeah, and we're gonna pay. Together? Yeah, together. We're gonna pay a full price, but we're finished now because we're filming. It's okay. Yeah, nice. Vi kom ju på att vi har en hummertaxi som väntar på oss. Vi, kan ju inte, vi har ju inte tid med massage nu. Nej, varför? Det är därför vi får gå tidigare nu. Men hur känns det, gubbar? Kändes det bra det ni fick? Jag har koppar nu. Ja, ja. Jätteskönt. Ja, så nu, vi behöver det, tror jag. Så, då... Ja, det här blir kul. Alltså, vad... Den här måste vara större än de man har i Sverige. Den är så jäkla brutal. Stor, ja. Alltså. Den är riktigt stor. Shit, kolla här. Välkommen in. Ja, men tack så mycket. Åh! Oh. Jäkla bil! Undra, kolla där bak är en soffa längst bak och en skärm, ser du det? Va? Vad är det? En soffa här och oj, här. Kan man sitta och kolla på film där? Vad fan? Vad fan? Can we drink the champagne? Ja, skål för Polen då! Ja. Åker vi runt med limousiner på, vilka är det? Ja, det är inte bara vanligt, det är jättekonstigt. Jävla hundrelimo. Det är jävligt äckligt. Vi åker runt med limousin i Polen och dricker champagne. Ja, och vi har inget syfte med saker. Vi har inget syfte att... Jo, det har vi visst. Vi ska ju jämföra priserna. Vi måste ha något syfte med det här, vi kan ju inte bara åka runt. Så, vi drar och käkar lunch. Vi drar och käkar lunch. Se om man kan hitta en god sallad eller någonting. Vi, ja. Alltså våran frukost, den är ju fortfarande mättande liksom. Ja. Mm. Så någon god fräsch sallad kanske. Lunch ska vi ha i alla fall. Ja, ja, men vet ni vad, grabbar? Vet ni vad som är positivt? Det var billigare än i Sverige. Ja, det var det. Ja. Är ni trötta? Ja, man är fan helt jävla slut. Alltså. Ja, fan, vi har kastat yxa och limousin. Klart man blir trött liksom. Ja. Klockan är 4 nu. Ja. Det blir väldigt konstigt tid att äta lunch på och väldigt konstigt tid att äta middag på. Så det blir någon slags blandning. Men vi... Det här kommer vara en av de sista grejerna vi gör. Vi ska tillbaka till flygplatsen snart. Nu är vi på ett ställe som vi kollar upp på TripAdvisor. Har fått jättebra betyg. Ja. Ett italienskt ställe. Så vi har beställt, vad beställer du? Carbonara eller? Nej, en pizza. Ja. Så vi ska kolla vad, hur stor skillnad är det i lunch från Sverige till mellan Sverige och Polen. Ja. Nu är vi på väg till flygplatsen. Ja. Fan, vi har varit på thai-massage, vi har kastat yxor, vi har varit, åkt hummelim och vi har ändå gjort en hel del. Jag skulle säga så här, det är inte lätt att... alltså vi har ändå gjort vårt bästa för att försöka se vad man får för de här pengarna. Men det vi landar på är ju den här summan nu. Ja, det är så löjligt billigt här alltså. Ja, det är sjukt billigt. Vi tycker det är väldigt roligt, men det har blivit så jävla stressigt det här. De här två dagarna. Alltså vi åkte ju från Sverige för mindre än ett dygn sen. Ja. Vi ska till flygplatsen igen nu. Så det blir nästa gång kanske vi kan vara här 2 nätter. Ja, och vill ni se förra klippet så kan ni klicka här. Ja, och som ni vill se det förra. kan ni klicka där. Sen subscribe där och lyssna på podden också. Ja, det är väldigt viktigt. Ja. Lyssna på den. Han kanske också kan säga då. Ja. Can you say bye? Bye. Bye. Very good. Bye bye.